Vem var Scheherazade? Gudomlighet inom zoroastrismen. Sagoberättare i Tusen och en natt. Biblisk drottning. Eller egyptisk farao. Jag undrar om inte vi ska köra en livlina här. Då är frågan vilken av dessa livlinor vi ska använda oss av. Jag tror vi ringer en vän. Vem ringer vi? Ringer vi Laura. Hallå, är det Laura? Ja, det är det. Hej, det var Rickard Sjöberg här, Postkodmiljonären. Ni har 30 sekunder på er, från och med nu. Vem var Scheherazade? Scheherazade. Gudomligt inom zoroastrismen, biblisk drottning, sagoberättare Tusen och natt eller egyptisk farao. Scheherazade. Kan du säga alternativen en gång? Vad sa du? Jag hörde inte. Svar till alternativen. Gudomlighet inom zoroastrismen, sagoberättare Tusen och natt, biblisk drottning, egyptisk farao. Nu försvann hon. Mm. Då vänder vi oss till stjärnorna. Vem var Scheherazade? Alltså min ryggradsreaktion var direkt att det är en sagoberättare i Tusen och natt. Så att jag bara kände B. Men nu har man ju ditt ansvar, Per. Och då börjar jag helt plötsligt bli lite osäker. Mm. Vad har du, Marika, jag har, på det? Nej, men jag har inget. Jag hade också gått på B, för det var något som fladdrade till där hos mig. Men det var ett fladder. Jan säger alltså sagoberättare i Tusen och natt. Titti tar rygg på Jan. Ja, ett försiktigt sånt. Ett försiktigt ryggtagande. Mm. Och Marika säger... Jag säger också B. Jätteosäkert. Okej, okay. Eniga men med stor osäkerhet, Per. Uppfattat? Då tror jag att vi byter den här frågan helt enkelt. Vi tar en livlina på det. Först en gissning bara. Sagoberättare i Tusen och natt. Sagoberättare i Tusen och natt markerar vi, och det svaret hade tagit dig upp till 100 000 kronor, för det är rätt svarat. Här kommer en ny fråga, också värd 100 000, och den lyder. Vilken barnsjukdom heter parotit på medicinarspråk? Röda hund, vattkoppor, mässling eller påssjuka? Oj, oj, oj. Men det är ju ändå glad att man har fyra livlinor, så varför inte ta en livlina? Jag har ingenting, jag kan inte vattkopp och påssjuka, mässlina. Nej, vi köper det, 50-50. Den sista livlinan, 50-50. Datorn plockar bort två felaktiga alternativ, och då händer följande. Kvar är vattkoppor och påssjuka. Det hjälper mig egentligen inte riktigt, men jag kan chansa mer, så jag svarar B. Rätt svar på frågan är påssjuka. Ja, det är vad vi lider med dig, Per. Vad kämpigt det blev på bara ett par frågor här på slutet. Här stöp du och det blev 10 000 kronor. Utmärkt. Vi tackar så jättemycket för att du var med, och grattis till 10 000 i alla fall. Tack så mycket. Tack, Per.